Ska du ta över här? Jag ger den till Wilbur för jag ska plocka fram kvällsfika åt honom nu så han får hålla nu. Det är du. Ja. Hej. Hur du kan landa och sen så. Jag vill väl landa uppe på ett berg och så sa han bara hej hej så han och så landar på ett berg och så bara ramlar ner från berget och bara yay! Nej! Knuffar han dig eller?